Fred är det som prövar och den sitter ju ruggigt fint. Ett väldigt vackert fotbollsmål utav brasilianaren. Och det är inte mycket Lange kan göra. Han är inte ens närheten av den bollen som skruvar sig fint över muren, ribba in. Elegant så det förslår. Dagens helt klart vackraste fullträff. Och vi har 6-1 på Cascade Resorts.